I kväll så är den omåttligt populära kriminalkommissarien Maria Wern tillbaka i rutan. Och hon löser ju mordgåtor på Gotland men kämpar samtidigt med en livskris, kan man väl säga. Eller? Vi säger hej till vår nästa gäst i Nyhetsmorgon, Eva Röse och Fredrik Olsson som är manusförfattare. Trevligt att ha er här. Tack. God morgon. God morgon. Hur mår Maria Wern? Hon mår ju liksom inte helt toppen just nu när vi möter henne. Första fyra, det är åtta delar vi kommer få se. Fyra olika berättelser. Första två mår hon väl okej på något sätt, men det barkar sedan ut för. Utan att säga för mycket så tänkte vi att vi visar lite det du pratar om här nu, så vet tittarna också vad det är vi pratar om. Du mår inte bra, eller hur? Kan jag göra något? Nej. Kan jag hjälpa dig? Nej, det kan inte. Förlåt, jag är så jävla idiot. Vilka utmaningar innebär det för dig att spela en människa som uppenbarligen mår dåligt? Ja, jag skulle inte säga att egentligen att det är någon jätteutmaning på det sättet, utan det är liksom, känns faktiskt helt naturligt. Men det är väldigt roligt att vi får liksom gå djupare och lära känna henne mer. Det har vi längtat efter. Och ja, ganska mycket, eftersom hon från början är en karaktär som jag brukar beskriva henne som att hon har sin rustning och hon har liksom som ett teflonlager. Och det studsar mot, så jag har ju längtat efter att få visa lite mer. Vad får dig att må som Maria, Eva? Mig? Ja. Och herregud, jag tror jag tänker berätta det här i TV. Nej, men alltså, det är väl... Ja, gud, mycket. Alltså, livskris är väl liksom my middle name till och från. Sorg, irritation... frustration. Just nu till exempel mår jag väldigt dåligt över det politiska läget i Sverige. Jag är rädd, jag är skitförbannad. Jag är upprörd över hur empatin förflyttas och hur vi ser på medmänsklighet förflyttas. Jag skulle liksom vilja komma tillbaka till er och prata mer om det här vid något tillfälle. Mm. Det gör mig jätterädd, jätteledsen, fruktansvärt förbannad. Hur vi liksom, ja, det är en sån grej som jag mår dåligt av på riktigt. På stående fot så ger jag dig här med en inbjudan. Mm. När vi har pratat klart om det här så tycker jag verkligen att vi ska sätta oss och bestämma ett datum när du får komma hit och berätta mer om det. Verkligen. Ja, det gör jag gärna. För jag känner igen mig i dina känslor. Ja. Men nu över till våran serie. Som inte för första gången och inte är baserad på böckerna. Utan, och hur har det varit att peta med det på så vis? Otroligt kul, ska jag säga. Vi tar ju avstamp i böcker. Från början så bygger serien, som alla naturligtvis vet, på Anna Janssons böcker. Som vi har gjort, om jag inte har fel, 10 stycken filmer baserade på. Mm. Men sen pratade vi en hel del om möjligheten att liksom ta karaktären och springa vidare. Och, vi pratade mycket om vad du ville göra med Maria-karaktären och Erik Leijonborg som regissör också. Och få möjligheten att jobba lite själva. Så det var jättekul att få göra det. Och tillsammans också med Anna som också har sin input och som läser och som... Ja, det är ju verkligen hennes värld ju fortfarande så. Men jag menar, Fredrik känner ju den jätteväl. Och jag och Fredrik känner varandra egentligen bara genom rollen och författaren. Men det är väldigt häftigt att liksom man känner igen sina ord och sina tankar. Och jag har ju verkligen, eller vi har ju längtat efter att gå djupare i karaktärer. För det vill ju tittarna också. Man vill ju lära känna, man vill liksom få kötta in sig lite och förstå. Så att man blir engagerad. Och det tycker jag är roligt med den nya säsongen. Att nu har vi liksom dragit det några varv till. Mm. Så jag är jättestolt och glad över att vi ska få sända det här. Det ska bli väldigt kul att se. Vi har några bilder ifrån inspelningen, några stillbilder. Och ni är ju på Gotland. Mm. Hur har det varit att spela in? På Gotland? Ja, ja, det är ju härligt. Alltså, det är bra. Det är ju... Vi ska kolla, titta här. Ni ser ju bilderna själva. Ja, där ser man ju glad ut. Jag har ju precis ramlat i vattnet med kläderna på. Det har ju varit... Det är ju rätt ramlat med flit? Nej, hoppa. Ja, man har slagit sig också, ser ni. Det är ju inte roligt. Men det är lite strapatser, liksom, minst sagt. Ja, det är kallt och det är mycket... Vi har filmat mycket natt. Och man slår sig en del och man liksom... Var det här i somras? Det här var faktiskt för ett år sedan. För det här är de som vi börjar sända ikväll. Så det här gjorde vi nog för 1,5 år sedan.
Men det var sommar var ju att ta i. Ni ser ju teamet, de har ju liksom pälsmössa nästan på sig. Ja, men det har man ju på sommaren i Sverige. Jo, det är sant. Men det är kallt. Ja. Och allt det här får jag sitta och hitta på vid skrivbordet och sen måste du göra det. Ja, det är fantastiskt. Ja. Vilket liv man har. Ja. Knynnest. Mm. Den nyckeln vill väl säkert många ha, för det är en väldigt populär genre. Det finns ju massor med olika, bara svenska sådana här kriminalare. Hur skriver man ett bra manus? Man har fingrarna på alla tangenterna. Nej, ja, hur gör man det? Jag tror nyckeln är att man har hyfsat kul själv och berättar en historia som man går igång på och som det finns någonting under som man själv liksom kan relatera till eller få... Gud, så svårt! Eller hur? Ja, men... Jag har nog slutat ifrågasätta det på det sättet, för då blir man extremt nervös. Jag tror att det är viktigt att man sätter sig och berättar en historia som man vill berätta, tror jag. Hur berättar man den historien då på ett sätt som gör att folk vill titta på det som skrivs? Det är det svåra, va? Ja, men det är väl det svåra. Men man vill ju på något sätt, när jag ser en serie eller en film, jag vill ju känna igen mig i någonting. Jag vill liksom bli äcklad, förfärad, förförd på något sätt. Och man kan ju inte omfatta det helt när man går in och spelar in en scen. Men liksom att det måste finnas någonting som slår an en ton, liksom. Är du med? Att någonting som blir angeläget, att det inte bara är... kommissarie Clouseau, liksom ett förstoringsglas, utan att det finns någonting runt omkring som man, om man knyter det till samhället, till tiden vi lever i eller till vad det nu kan vara. Den här första delen tror jag vi sänder, det handlar lite om Stockholmsveckan på Gotland som är ett relativt välkänt fenomen, ungdomar och den kulturen, en liten pyttedel av det, men någonting som ändå folk kanske känner igen i våran samtid liksom. Och som vi fick se på klippet så kommer det att hända saker med Maria Wern. Och det är bara att följa dig i TV4 med start från ikväll. Ja. Tack för samtalet nu och som sagt, välkommen tillbaka. Jag kommer tillbaka med knuten näve. Det tycker jag verkligen att du ska göra. Stort tack. Lycka till TV4 21.00 ikväll. Nu ska vi byta konst.